Tjena Axel, titta framåt. Titta framåt, sa jag. Hur läget? Jag hörde du improviserade lite. Kommer du ihåg vad jag sa att jag tyckte om folk som improviserar? Eller glömde du bort det? Va? Vad hände? Soran, det är... Ingenting stämde, liksom. Vad stämde inte? Nej, men jag... Jag flög ju in... med helikopter, och det... skulle vara två killar i båtarna, och det kom ju liksom en tredje från... Så han var ju beväpnad, liksom, och... Jag trodde han skulle skjuta mig. Jag... Du brände inte helikoptern. Ja? Vad gjorde du med överdragskläderna? Axel! Det är en soptunna där. Det är en soptunna. Rita en karta. Rita en karta var soptunnan är.